Jag heter Hanna Färm och jag skulle tycka att det var super super kul om du valde att ringa och rösta på mig. Det skulle betyda väldigt väldigt mycket. Puss och kram. Why can this moment last forevermore? Tonight eternity's an open door. Don't ever stop doing the things you do. Don't go. In every breath I take, I'm breathing you. Euphoria, forever till the end of time. From now on, all that you and I, we're going up. Alltså, vilken röst. Nu. We're going.